بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. قاف vid denna ärorika Koran. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Men om denna gåva som de borde ta emot med tacksamhet säger de att de finner det märkligt att en varnare kommer till dem ur deras egna led. Och de som förnekar sanningen säger, detta är besynnerligt. Ä'idha mitna wa kunna turaba, dhalika raj'un ba'id. Skulle vi, sedan vi dött och förmultnat, uppstå till nytt liv, en mycket osannolik återkomst. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. Vi är väl medvetna om att jorden bryter ner och löser upp människornas döda kroppar, och vi har en bok där allt står skrivet. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Men när sanningen nu har kommit till dem förnekar de den, och så har de råkat i fullständig förvirring. أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ. Ser de inte över sig himlen som vi har byggt och utsmyckat och där inte den minsta reva kan upptäckas? والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. Och jorden som vi har brett ut och sänkt ned i den fast förankrade berg och där vi låter sköna växter av alla slag spira. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Allt detta bör öppna människornas ögon och tjäna till påminnelse för dem av våra tjänare som vänder åter till sin herre i ånger över sina synder. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. Och med vår välsignelse sänder vi ned regn från skyn och låter med detta trädgårdar växa upp och fält med brödsäd. Och höga palmer med täta klasar av dadlar. Rizqan lil'ibad. وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجِ. För våra tjänares försörjning, så skänker vi liv åt död jord, och så skall vi låta er stiga fram till nytt liv.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. Före dem som nu förnekar uppståndelsen förnekades den av Noas folk och folket i Arras och stammarna Thamud. وعاد وفرعون وإخوان لوط. Och Ad och Farao och Lots bröder. وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. Och de som befolkade Madians skogklädda dalar och Tobbas folk. Alla kallade de sändebuden för lögnare, och så gick varningarna jag gav dem i uppfyllelse. أَفَعَيْنَا بِالْخَلْقِ الْأَوَّلِ بَلْ هُمْ فِي لَبْسٍ مِّنْ خَلْقٍ جَدِيدٍ. Har den första skapelsen tröttat oss? Nej, ingalunda. Men omnämnandet av en ny skapelse gör dem förvirrade. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Vi har skapat människan och vi vet vad hennes själ viskar till henne. Ja, vi är närmare henne än hennes egen halspulsåder. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. När de två änglarna som har till uppgift att skriva ned hennes ord och hennes handlingar skriver, sittande på höger och vänster sida. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kommer inte ett ord över hennes läppar utan att en övervakare är hos henne färdig att skriva. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. När du människa ligger på ditt yttersta skall dödskampen hjälpa dig att se sanningen i hela dess klarhet och allt det som du ville skjuta ifrån dig. ونفخ في الصور. ذلك يوم الوعيد. Och när det blåses i basunen är den dag inne som vi har varnat er för. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Och varje människa ska stiga fram med en ängel som leder henne och en ängel som vittnar. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Och Gud ska säga: du ägnade inte en tanke åt denna stund, men vi har lyft av bindeln som täckte dina ögon, och idag är din syn skarp. Och människans ständige följeslagare skall säga: hos mig ligger allt upptecknat och klart. القيا في جهنم كل كفار عنيد. Då faller Guds dom.
kasta i helvetet var och en som framhärdade i att förneka sanningen. Men na'il lil khair mu'tadim murib. Som spärrade vägen för det goda, som kränkte andras rätt och sådde tvivel i andra människors sinnen. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Och som satte andra gudar vid Guds sida, kasta honom ned där pinan är som svårast. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. En vän som följde honom överallt i livet skall säga: Herre, jag tvingade honom aldrig att göra det som är orätt. Han hade gått vilse och drivit synden till dess yttersta gräns. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. Och Gud skall säga: träta inte inför mig. Jag varnade er i tid. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Min dom står fast och jag tillfogar ingen av mina tjänare orätt. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِ امْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Den dagen skall vi fråga helvetet: har du fått så många du kan ta emot? Och dess svar blir: finns det fler? وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ. Och paradiset skall föras fram helt nära de gudfruktiga, och en röst skall säga: هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ. Detta är vad som har lovats er, ni som ständigt hade Gud i tankarna och gjorde er möda att hålla hans bud. Man khashiyar rahman bil ghaib wa jaa bi qalbin munib. Som bävade inför den nåderike, trots att han inte kan ses eller förnimmas, och som återvände till honom i ödmjukhet och med ånger i hjärtat över sin synd. Udkhuluha bisalam, dhalika yawmul khulud. Och de skall hälsas med orden: stig in i fred i paradiset. Detta är den dag som inte har något slut. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Där i paradiset skall de få allt vad de önskar, och mer väntar dem hos oss. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ. Och hur många släkten före dessa människor som förnekar uppståndelsen har vi inte låtit gå under, människor mäktigare än dem? De sökte i land efter land men fann ingen tillflykt undan vår vrede.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. I detta ligger förvisso en påminnelse till den som har ett öppet sinne och som lyssnar uppmärksamt. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Vi har helt visst skapat himlarna och jorden och allt som finns däremellan under 6 dagar, och detta tröttade oss inte. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla al-ghurub. Bär därför, Mohammed, med jämnmod vad de säger och lova och prisa din Herre före solens uppgång och före dess nedgång. Och prisa honom också under natten och efter varje bön. يوم ينادي المنادي من مكان قريب. Och lyssna efter ropet den dag då roparen skall kalla från en plats helt nära. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. Och människorna skall höra det dån som förebådar sanningen. Detta är den dag då de döda skall stiga fram ur sina gravar. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Det är vi som skänker liv och skänker död, och vi är målet för er färd. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. Den dag då jorden rämnar omkring dem där de skyndar fram till räkenskap och dom, för oss är det lätt att samla dem alla. نحن أعلم بما يقولون وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِجَبَّارٍ فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدٍ. Vi vet vad de som förnekar uppståndelsen säger, och du, Muhammad, kan inte tvinga dem att tro. Men varna med Koranens ord dem som fruktar min varning.